en till teorilektion. Och det bästa är om du först tittar på de två teorilektionerna där jag har använt ett piano för att förklara hur, vad tonerna heter och hur det hänger ihop med skalor och treklanger och sånt där. Men nu ska vi spela en G-dur-skala. Och om du har tittat på piano inspelningarna så är det ju någonting som jag tjatar extra mycket om, och det är: var är det halva tonsteget? Jo, medan tredje och fjärde tonen och sjunde och sista. Om vi tar en G-dur-skala, då ska vi ju börja på lös G-sträng. Första ton i skalan, andra ton i skalan på tejpen, tredje ton i skalan, högt andra finger, nästan på tredje fingrets tejp, och så fjärde tonen i skalan. Och där ska fingrarna vara tätt ihop. Och så femte tonen i skalan, sjätte tonen i skalan, sjunde tonen i skalan och sista. Och de ska vara tätt ihop, sjunde och sista. Så tätt ihop det går. Och sista är ju också första om man fortsätter. Första, andra, lös A-sträng, tredje och fjärde tätt ihop, och femte och sjätte vid lös E-sträng, och sjunde och sista. Sjunde och sista ska vara tätt ihop, och så har vi två fingrar kvar, andra och tredje ton. Och nu kommer vi inte längre. Och då backar vi. Tredje tonen, andra tonen, första tonen, sjunde tonen, sjätte tonen, femte, fjärde, lågt andra finger, tredje, andra, första, eller sista. Sjunde, sista och sjunde tätt ihop. Sjätte, femte, fjärde, tredje, fjärde och tredje tätt ihop. Andra och första. Om vi tar det där med tonnamn så blir det så här: G, A, B, C, D, E, Fis, G. Och så börjar vi om. G, A, B, C, D, E, Fis, G. Och så börjar vi om. G, A, B. Och så går vi baklänges. B, A, G, lågt andra finger, Fis, E, D, C, lågt andra finger, B, A, G, Fis, E, D, C, B,
Och det halva tonsteget kan ju då hamna där eller där eller där. I G-dur-skalan så hamnar det där på de två tjockaste strängarna och där på de två tunnaste strängarna. Så G-dur-skalan är ganska lätt på det viset. Det är två sådana och två sådana. Och då kan man göra en övning på det. Nej, först ska vi titta på en G-dur 3-klang. Och en 3-klang får man genom att ta varannan ton i skalan tills man har fått ihop 3. Så en G-dur 3-klang blir G. Inte A, men B. Inte C, men D. Inte E och Fis, men G. Inte A, men B. Inte C, men D. Inte E men och Fis, men G. Inte A, men B. Och så går vi baklänges. B. Inte A, men G. Inte Fis och E. E, men D. Inte C, men B. Inte A, men G. Inte Fis och E, men D. Inte C, men B. Inte A, men G. Och då får man en G-dur 3-klang. G, B, D, G, B, D, G, B, G, D, B, G. D, B och G. Och då kan vi göra två stycken övningar. En skalövning där vi spelar G-dur-skalan från lägsta ton till högsta ton och tillbaks till lägsta ton. Så här. G, A, B, C. Övningarna utan att säga någonting så du får höra hur det låter bara. Börja alltså med skalövningen. G-dur-skalan från lägsta till högsta till lägsta. Och thank you.
Och sen en treklang, en G-dur treklang. G, B, D är de tonerna som ingår. Men vi kan ta en liten, bara en som ligger så väldigt snällt i G-dur. Lillfingret, D och B, D, E. Då tar jag lillfingret hellre än lössträng, för då får jag ligga kvar med stråken på samma sträng. I skalan från E, D, C, B, A. Och sen är det C och A. Och så klättrar det i skalan från D, C, B, A, G. D och B. Och så från E, B till A, och så C och A, och så från D ner till G. Lycka till!